Hej, vill du utveckla din golf? På söndag 6 juni har vi golfskola, ladies only på Hills. Då startar vi med träning på förmiddagen. Därefter äter vi lunch tillsammans och sen går vi ut och spelcoachar er på banan 18 hål. Gå in och anmäl er på hemsidan eller mejla mig eller Marcus. Välkomna den 6 juni, det kommer bli jättekul.